I natt var det en spännande dröm. Men ofta har jag bara tråkiga drömmar. Jag är aldrig ute och flyger eller slåss mot monster. Ofta handlar det bara om att jag går till posten eller kokar ägg. Eller går till banken eller steker ägg. Ja, det är lite olika. Men en gång hade jag en annorlunda dröm. Jag var Agneta Fältskog en hel natt. Men det hände inte något speciellt, för hon var 11 år och satt och tittade på tv i Jönköping. Jag hade ju hellre varit Agneta när hon var 21 och satt och tittade på tv i Australien på ett hotellrum. Tänk om man hade fått se Björn Ulvaeus komma ut och duscha med en handduk runt midjan. Och det är kanske det som kallas för våta drömmar. Det har jag aldrig haft någon. Men det kanske bara är badvakter och sjömän som har det.